Välkommen till flyttfirman AJ Express Service. Vi utför bohag och kontorsflyttningar i stora delar av landet. För en trygg och säker flytt kan ni lugnt lämna över hela ansvaret till oss. Givetvis är vi fullförsäkrade och medlemmar i Svenska Flyttföretagarförbundet. För mer info besök flytt.se eller ring 020 25 55 00.